Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en kalenderöppning. Idag ska vi öppna L'Occitane och de har 3 stycken i år. Och det här är deras återanvändningsbara adventskalender. Och ärligt talat, den här är så jävla fin alltså. Jag har fått den här och de andra 2 ifrån L'Occitane av L'Occitane. Och jag har öppnat deras tidigare. Och L'Occitane är ju ett franskt hud, hår och kroppsmärke kan man säga, som är otroligt populärt året över. Eller året över, ja det är också säkert, men världen över. Finns på alla flygplatser och massor utav varuhus och så, i stort sett i alla länder. Och den här är så jädrans fin. Så jag tänkte att vi ska öppna den här idag. De kommer som sagt i de här små liksom luckorna som man sen då kan återanvända året runt. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Men nu hoppar vi in. Jag kommer hålla de här L'Occitane-videorna relativt rappa. För att ni får 3 stycken. Och ni får alla 3 på samma dag. Så att ni kan kika på dem. Nu öppnar vi lucka nummer 1 i den här. Och det är en superfavorit ifrån L'Occitane. Det här är deras Amande, deras shower oil. Och det är alltså deras mandelolja, duscholja. Och den här doftar precis som mandlar. Sjukt, sjukt, sjukt fräsch, men ändå lite söt precis som mandlar är. Och de är, ja, den är så bra. Man blir superåterfuktad och mjukgjord när man duschar. Och framförallt så blir man ju ren, men skittrevlig. Riktigt bra storlek också, 75 ml. Den här kalendern för övrigt kostar 1500 kronor på deras hemsida. Om de kalendrarna som det finns en reklamlänk till kommer jag lämna här nedanför. Men annars så finns alla 3 L'Occitane adventskalendrar på deras hemsida. Så. Där är 3:an i alla fall. Vi ska se vart 2:an gömmer sig. 4 har vi här nere. Nej du. Det finns ingen 2:a. Då slutar vi här då. Men gud. Jag är helt blind. Nej, 2:an är här nere. Längst ner i hörnet. Så har vi lucka nummer 2. Och det är... en doft ifrån L'Occitane. Det brukar vi inte få. Det är deras Orchidé och Neroli. Gud vad roligt, jag älskar ju doft. Och gud vilken fin flaska. Okej, jag älskar ju att få dofter. Åh jävla vilken fin blommig doft. Snacka om orkidé. Det känns som att jag har en orkidébukett. Eller en orkidéblomma här. Med, nerolin sticker också igenom jättemycket. Okej, gud vad roligt. Det är definitivt en keep för mig. Jag tror inte att jag har testat några utav L'Occitane dofter tidigare faktiskt. Jätteroligt, okej. Lucka nummer 3 hittade vi ju innan, nu ska vi se. Jag önskar att jag hade haft någonting att hänga den i här. Men jag har inget bra. I lucka nummer 3 så har vi deras Cherry Blossom handkräm. Cherry Blossom är ju körsbärsblomma. Det är en handkräm som är härlig, rik men ändå lätt, som sjunker in fort. Doftar Cherry Blossom. Lucka nummer 4 har vi här. Ska vi se här. Okej, det här är L'Occitane, deras crunchy müsli skrubb. Så den här blandar man med, vad heter det? Ja, fan heter det då, förlåt. Jag kan visa den. Shower oilen för att få en skrubb, så det är liksom skrubbkorna här i. Nice, jag har faktiskt inte testat, men kul tycker jag. Det var 4 eller? 5 har vi här, bredvid. Ska vi se här. Lite svårt att få upp dem, men det är väl för att den inte hänger. Min favoritprodukt är från L'Occitane. En utav marknadens absolut bästa handkrämer. Det här är deras original handkräm, eller vad man ska säga. Den är för torr hud, den har 20% shea butter. Det är en väldigt fet handkräm. Doftar helt ljuvlig. Jag har pratat om det 1000 gånger förut. Den här doftar som barndom för mig. Det här är liksom samma typ av doft ni vet som ni kan få av en Dove hårdtvål eller en Nivea-kräm, förstår du? Det är väldigt den här krämiga doften som är väldigt fräsch och härlig. Jag tror att många av er kan förstå hur den är. Och jag älskar den här handkrämen, kommer absolut att behålla. Jag har pratat om det förut i kalendern med. Vi har fått så lite handkrämer i år. Så jag är glad att det nu kommer komma lite i L'Occitane. För de är svinigt bra. 6 har vi här borta. Vi har fått deras Vervine Gel Shower Gel. Och det här är ju då en doft som är väldigt, väldigt citrusig. Alltså citrusig på det sättet. Jag vet inte exakt vad Vervine är på svenska. Man uttalar det säkert inte ens så, men ni fattar. Men ni vet
Har ni någonsin lagat typ asiatisk mat och använt citrongräs? Du vet hur händerna doftar efter att man har hållit på med citrongräset. Så doftar den här. Och den doftar citrus på ett så fantastiskt härligt sätt. Det var nummer 6, eller? Ska vi ha nummer 7. 777 är här uppe. Den är så fin den här. Det här är L'Occitane's shampoo. Shampooing conditioner. Det är alltså ett rengörande balsam, eller? En multiprodukt, eller? Spännande. Luktar väldigt gott. Allt ifrån L'Occitane luktar väldigt, väldigt gott. Väldigt fräscht. Tycker jag. 8. Här har vi 8:an. I 8:an så har vi deras nattmask. Och den här har jag testat. Efter förra året faktiskt. Den är plomberad så jag ska inte plombera upp den. Men det är alltså en nattmask som är djupt återfuktande. Cool. Vad var det? 8 sa vi. Den var här, ja. Alltså, jag kan inte släppa hur fin den här är. 9 då. I 9:an så har vi... Lägg av. En del är lite svåra. De är bra intryck det här ska jag säga. I nästa då så är det deras cleansing oil för ansiktet, va? Oily to milk. Facial makeup remover, ja. Så det är alltså en olja först. Och sen när det kommer i kontakt med vatten så smälter den av som en olja. Väldigt, väldigt trevlig. Ja, det är en jättehärlig rengöringsolja. Det här är ju ändå 30 ml. Alltså den här är ändå, det är ganska många användningar i den här måste jag säga. Jag måste höja min fläkt lite. Jag är redan så varm. Jag har... precis börjat för idag. Det går bra nu. Jag hoppas att det är okej att den låter lite grann. Men ni vill ju inte att jag ska smälta bort, förstår jag. 10. Där är 11 i alla fall. 10 är här. I 10:an så har vi fått... aldrig heller testat ifrån L'Occitane. Det här är deras foaming bath. Alltså badskum med lavendel. Den här kommer ju då att Fredrik att älska. Ja, det kommer han verkligen. Jag gör inte det. Jag tycker ju om lavendel. Jag gillar tanken på lavendel. Men ofta så blir lavendel väldigt, väldigt starkt. Och jag kan få lite ont i huvudet och bli lite, lite så. Gud, det låter dock ashärlig. All the relaxing benefits of lavendel. Bla bla bla. Jag kanske tycker att det är nice i ett bad när jag liksom inte har det i näsan så. Absolut en behålla i alla fall kan jag säga. Det var 10. 11 såg jag ju här nere. Innan. I 11:an så har vi Relaxing Pillow Mist. Och det här är precis det jag pratade om innan då. Det är jättemånga av er som tycker om det och inte håller med mig när jag säger det. Men jag vill inte ha eterisk olja på min kudde. Jag kommer få ont i huvudet. Jag har ju haft väldigt mycket problem med migrän och så. Men Fredrik till exempel, alltså min fästman, jag tjatar ju om honom jämt. Men han är lite gullig. Han älskar ju så här örtiga dofter typ. Så han kommer ju definitivt, han brukar spara flera såna här. Jag har inte testat den här. Det luftar faktiskt inte så farligt. Inte dunderstarkt, men relaxing pillow mist i alla fall. Kul att ha lite annorlunda produkter i den här i år. 12:an har vi här i den orangea lilla fickan. Oj då, jag får inte upp den här. Jag får hälla ut det. Komsi, komsi. Det är en krämsi, krämsi. I 12:an så har vi deras milk concentrate ifrån... mandelserien. Och det här är alltså då en kroppskräm. Och den här är också jättehärlig. Super super god. Väldigt härlig och rik kräm som ändå sjunker in väldigt snabbt. Vilket jag tror är ett krav för många av er. Att det ska sjunka in en gung. 13. 14 har vi här. 13 är här. Nu ska vi se. I den så har vi, ytterligare en doft. Vad roligt, vad glad jag blir. Det här är L'Occitane's Eau de Toilette Fleur de Blébléblé. Det är körsbärsblomman igen. Och det kommer jag också behålla 100%. Okej, det är väl länge sedan jag doftade på en så fräsch blomdoft. Det doftar nästan, ni vet, gurkvatten med lite, lite blomma. Körsbärsvatten. I don't know, gud vad roligt, okej. Det här är då, alltså jag älskar att få parfym. Men jag vet att det inte är för alla. 7,5 ml i den här, det var förra också. Superkul, speciellt när det är någonting som jag verkligen inte har doftat på innan. 14 är här. Det är deras Essential Water Toner. Så det är alltså en
ett ansiktsvatten. Alltså, jag tycker alltid att när jag har öppnat L'Occitane's adventskalender att jag har testat allting och så. Men det är så mycket i den här som inte jag har testat. Jag kommer behålla så mycket för att jag vill testa så mycket. Det här är i alla fall ett ansiktsvatten. Sjukt roligt. Jag tror att jag ska testa alla dem, eller spara alla de grejerna faktiskt, som jag inte har testat tidigare. 15 har vi här, och det är då schampot som matchar balsamet tidigare. Det brukar ju vara en av mina absoluta krav ju. Nej, jag ska bara trycka på större som vanligt. Absoluta krav när vi pratar schampo och balsam i kalendrar. Snälla, ge mig båda. Jag vill inte testa när man får bara ett schampo eller bara ett balsam. Jag vill testa dem tillsammans. Och det här blir skit nice. Och det är ett micellärschampo som är väldigt milt för håret. 16 har vi här. Där har vi fått ytterligare en handkräm, och det är den för händer och naglar, som är då infused med massor av mandelolja, så som sagt mandelserien. Och mandelserien här som vi har fått, Amande, som vi har fått ganska mycket av, det tror jag är en av deras absolut bästsäljare, med all rätt, för den är ljuvlig. Och jag blir så glad, jag ska definitivt behålla handkrämerna. 17 har vi här nere. Oj, vad svårt. Åh! Ytterligare någonting som inte jag har testat, och det är fullständigt. Det här är Cherry Blossom Lip Balm. Åh, jävlar vad gott den luktade. Okej, okay. We are keeping you my friend. Jag är så glad. Det här är en av de bästa kalendrarna som L'Occitane har haft faktiskt. Speciellt med tanke på hur fin den är. Jag kan inte släppa det. De andra kalendrarna kommer också, jag hoppas att de är lika fina. Lucka nummer 18. I 18 så har vi också ifrån Amande-serien och mandelserien en soothing, eller smoothing och beautifying supple skin oil. Så det är alltså en olja till kroppen. Åh, de luktar ju så gott, de här mandelprodukterna. Spännande, spännande. Alltså gud, det är så roligt. Min, här är 19, min systerson säger så hela tiden. Spännande, spännande. Det är så roligt. Det går i repeat i mitt huvud, hörni. Men gud, kom ut här. Okej, vi har fått en Creme Alluring, och vi har fått deras kräm i den här samma. Jag tror att det här är samma serie. Immortelle Preci... Blablabla. Och det är då deras dagkräm till den matchande nattkrämen. Jag kan ju gissa och hoppas att vi också kommer få serumet i den. Det är ju verkligen en höjdarprodukt som jag vet att jättemånga älskar. 20 ska vi ha. Ska vi fan inte. 2 var där nere. 21 har jag hittat. Då måste det här vara 20. Det är den enda som jag inte såg. Såklart. Standard. I nästa så har vi Shea Butter Light Comfort Cream. Light Comforting Face Cream. Så det här måste alltså vara den lättare varianten. Typ geligare, om man har lite oljigare hud kanske. Jag vet faktiskt inte. 21 hade jag ju här. Och i 21 så har vi, foot creamen, som då, alltså det är deras original foot cream. Den är också jättebra, väldigt väldigt rik och härlig utan att vara alldeles för fet och jobbig, så man, det aldrig sjunker in någon gång liksom. You got me now, 22. En doft till. Det här är samma. Och nej, man får aldrig göra så. Ni vet att jag hatar det, vi har fått samma. Körsbärsdoften har vi fått en gång till. Hatar när man får samma produkter i kalendrar. Jag hoppas att det var ett misstag. Sorry, I'm boring. 23 har vi rakt över, och där har vi serumet. Det är det här serumet då som så många av er älskar, som matchar då krämerna som vi har fått. Och det är tydligen en sjukt bra serum. Alltså, very nice. Och sista är då 24, va? Och i 24 så har vi, ja, deras multibalm, cosmetic balm. Och det här är då en sån som man kan ha i håret, på läpparna, på ansiktet, allt möjligt. Alltså sånt riktigt multibalm liksom. Och där var innehållet i L'Occitane's återanvändningsbara kalender. Jag ska se så att jag inte har missat någon. Och jag kommer absolut att spara den här. Den är så himla himla fin. Och perfekt med lite sån här,
om man vill göra en egen och så. Och den är verkligen gullig och den skriker ju inte L'Occitane liksom. Alltså det står bara här uppe, så det är inte så att det känns som att man har en reklampelare hemma liksom. Alltså de brukar alltid vara okej, L'Occitanes kalendrar, men jag tycker att det här är den bästa som jag har öppnat ifrån dem. Och jag ser jättemycket fram emot hur de har förnyat sig på de andra kalendrarna också. De är väldigt väldigt fina i år, men den här innehållet är väldigt roligt. Det var mycket produkter som inte jag har testat innan. Och riktigt bra faktiskt, måste jag säga. Så tumme upp för L'Occitane verkligen. Hoppas att ni gillade den här videon, och så syns vi givetvis i mina andra två L'Occitane-videor.